Okej, okay, den här uppgiften. Ett tal multipliceras med 4, så har vi 4x då, det vet vi inte än. Produkten divideras med 10, vi dividerar med 10. Kvoten adderas med 2, vi adderar med 2. Summan är 0, vilket är det ursprungliga talet. Okej. Okay. Så om vi skulle subtrahera med 2, subtrahera med 2, så har vi 4x dividerat med 10 är lika med negativ 2. Multiplicerar vi med det med 10, så har vi 4x är lika med negativ 20. Då har vi dividerat med 4, dividerat med 4, så har vi x är lika med negativ 5. Så ursprungliga talet är ju negativ 5. Vi tittar. Negativ 5 multiplicerar med 4, dividerar med 10, adderar med 2. Är det lika med 0 då? Så vi har negativ 20, dividerar med 10, adderar med 2. Är det lika med 0? Negativ 2, adderar med 2, är lika med 0. De är lika. Så det här x är lika med negativ 5.